Faktiskt från förra veckans avsnitt av Livet i Fagervik. Och om du missade det så kan du se det ikväll istället om 1 timme och 25 minuter. Och om du missade förra veckans avsnitt av The Tudors så är det inte säkert att det var ditt fel. Vi hade ju nämligen en del tekniska problem då. Så vi tänkte helt enkelt visa det avsnittet igen ikväll om en halvtimme. Nu till kvällens Karin som ska handla om missuppfattningar. Dagen har varit hektisk. Det börjar med att vi vaknade här i studion och åt frukost här utanför då. I solen, då var det jättevarmt och skönt. Sen så åkte vi och köpte lite grejer, strängar, stockar, allt som man behöver. Kollade, vi hämtade en AC till våran studio för en gångs skull. Det var ju så fruktansvärt varmt. Och sen när vi skulle börja och trycka på räck så bara slocknade elen. All ström, och då tänkte vi, vad är det? 3 timmar var det av. 3 timmar var det av. Och vi... Vi fick strömavbrott för... Vad kan det ha varit? 3 timmar sedan. Så vi tittade ner i 3 timmar. Och väntat på att på räck. Det har varit nedsläckt i hela stan. Så att det var inte här det gick, utan det var... Hela stan. Och nu fick vi tillbaka den några timmar efter. På passbordvagnen. Och nu ska vi börja räcka trummor. Jag väntar upp under strömavbrottet. Faktiskt. Här inne spelar vi in då. Här är mycket trummor. Ja, fan. Ska vi köra eller? Check, check. Robin. Kom.